blir till sig själv på morgonen. Vissa blir sig själv när de tar sin första kopp kaffe. Och vissa blir sig själv efter frukost. Och vissa blir aldrig sig själv. Vissa vaknar upp och så blir de aldrig sig själv. Som Viktor. Viktor! Viktor! Han är ju lite konstig. Ni vet, så vaknar man ju upp varje morgon. Även fast det kanske inte är det man hade önskat att man gjorde när man gick och la sig dagen innan. När man vaknar upp så finns det ju en sak att göra. Det är att äta frukost. Ja, om man orkar en dag till så att säga. Ja. Snart är vi inne på det 8 månaderna som när man lever i Sverige. Men jag som hade lite på känn att det faktiskt skulle gå så här. Jag litar inte riktigt på mig själv, så jag har faktiskt förberett ett färdigt hus som vi ska dekorera. Det står precis framför oss här. Vilken tur. Som vi varsamt tar fram huset ser ni här att jag nu har förberett ett hus som vi ska... Oj, var det något fel med det? Det känns som du skyller här på oss. Ta fram det bara då. Okej, då tar vi fram det. Okej, nej, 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 ställa! Nej, jag har inga fler! Nej, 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 ställ ner det! Ställ ner det! Snälla, kan vi börja dekorera det här huset nu? Du är sämst, och du är sämst, och jag är bäst, och ni är sämst. Och här är den som är bäst. Och han är sämst. Han är sämst. Och jag är bäst. Och ni är sämst. Du är sämst. Och du är sämst. Tillsammans är ni sämst. Om du sätter den efter Viktor, då kommer jag äta upp min egen fotbollströja. Där ser ni, man blir alltså bättre på att träffa ribban om man är på en professionell arena. Eller ja, jag blev bättre. De andra... Jo. Jo, det där var inte en del av dealen. Du skulle äta upp den. Ät upp den igen. Förlorar man ett vad så förlorar... Kom på sitt misstag. Ja, har du kommit på misstaget? Nej! Vad gör de nu? Vad gör de nu? Nej, nej, de gör ju fel! De teabaggar den sjuke! Men nu... Press any button. Where's the any button? Alltså, så här att beroenden är okej, så länge du har ett endless supply av det du är beroende utav. Och vi lovar att våra videos kommer aldrig att försvinna. De kommer alltid att finnas. De kommer alltid vara där och göda ert beroende. Ni kommer aldrig bli av med oss i I just want to be. Glöm inte att gilla den här videon.